Här kommer Johan Olsson som igår sammanfattade sin dag som kass. Vad säger du om den här dagen? Ja, bättre än kass i alla fall. Du hamnade ju i ett ruggigt getingbo på din sträcka och det gick fort. Ja, det förstod jag, och det gick ju fort redan från start. Sen stannade väl upp lite grann som du brukar göra, men det är klart, när jag såg startlistan igår och jag kanske inte var helt nöjd med min egen insats och vart det hamnade i resultatlistan, så det är klart att då bävade man ju lite grann för att hur det skulle kännas. Men samtidigt så är det väl i sådana situationer man ska utnyttja att man är 36 år gammal och har gjort liksom, vad det nu är, 16 säsonger i världscupen, och utnyttja sin erfarenhet och veta om hur man ska positionera sig. Sen är det ganska tufft, det är 7,5 km, det är en bana som är ganska platt och en enda stigning på oss, vilket gör att det är ganska sprintbetonad åkning på den här banan. Det går liksom inte att göra så mycket, man väntar på backarna, och då smällde det i backen där, och då i nuläget så har jag inte den mjölksyratåligheten över 45 sekunder att kunna gå med i sådana där ryck. Hur gör man för att få till den på 4 veckor? Det handlar om att göra såna här saker, alltså dra på sig mjölksyra och få kroppen att förstå. Liksom, och få, man säger att man bildar enzymer i musklerna som gör att man hanterar mjölksyran på ett annat sätt och gör att det inte känns lika mycket. Och det är en vana och en tålighet som det tar några veckor att bygga upp, men det är en ganska rimlig mängd. Och ha med tanke på att jag började tävla inför Falun, började tävla med SM, och det var ju liksom det var ju två veckor senare än vad vi nu då. Men nu har du kört här två lagare. Är du där du trodde du skulle vara, eller vart det ett litet snäpp lägre än vad du hade hoppats vara redan nu? Ja, igår var ju 10 snäpp lägre än vad jag hoppas jag skulle vara. Och då snackar vi inte placeringar, utan då snackar vi decimal, tänkte jag säga, heter det? 10 placeringar. Så dåligt som liksom, igår var man ju såklart bedrövad och funderade vad man håller på med. Men det är liksom, man får ta nya tag, det är inte så mycket, man behöver inte gräva ner sig liksom, utan det är bara att gå till middagen och garva och skämta om sig själv hur jäkla långt man var efter och sådär liksom, och avdramatisera det liksom, så får man ta nya tag. Jag tycker ändå, jag har en bra träningsperiod bakom mig, jag vet att jag kan ha liksom gjort mitt allra yttersta på träningspassen, och skulle jag inte ha den perioden i ryggen så skulle det kännas värre liksom. Men nu har jag i alla fall känt att jag har gjort mitt bästa liksom, och sen fram mot VM så hoppas jag att jag ska bära frukt, inte den här helgen och inte nästa och inte nästnästa heller, utan... Men om du la dig lite orolig igår, så kommer du lägga dig med lite lugnare ikväll, eller? Ja, lite lugnare i alla fall. Lite lugnare. Jag får väl ha någon som övertalar mig, så kanske jag är lugn, eller helt lugn. Tack ska du ha. Tack.